En kväll för freden. Direkt sänd galakväll från Nordiska museet 50 år efter andra världskrigets slut. Vi möter historiker, politiker, en mängd artister, både från när och fjärran. Berättelser från kriget, hur klädde vi oss? Vad åt vi? Ett möte mellan 40-tal och 90-tal. Programledare är Annika Jankell och Jan Scherman. En kväll för freden på måndag 10:08 i TV4. Två unga flickor. En människa kan inte bara vara borta helt plötsligt. En människa som man har levt med i så många år. Man kan liksom inte klippa av att hon har aldrig funnits. Två familjer. Man kunde inte se av henne, man kunde inte äta, man kunde ingenting. Även om jag inte tänker på henne vardag så finns hon alltid hos mig. Två ouppklarade brott. På något vis så har vi alla en skyldighet mot både Helene och mot andra människor i vårt land att det blir uppklarat. Brottsplats Sverige på söndag 5:00 i 9:00 i TV4.